Kolla, den har kvar till jul. Jonsson, han har fått i båten. Känner du igen dig nu då? Vi är framme. Känner du igen från julas? Tjena, Daniel! Anders! Daniel, nu ska ni väl inte ut med båten med en gång? Varför ska vi ut med båten nu på dräkten? Jag vet hur vi kan tjäna en hacka. Flera tusen. Ska vi plocka jordgubbar som vi gjorde förra sommaren? Kolla här nu. Varför jag snodde han motorbåten vid bryggan? Nu kör han på grundet där ute. Nu ligger motorn där ute. Det är en jäkligt fin motor. Nästan ny. Fast han säger nu var 3000. Kom igen, stick ut med samma. En tjej i en klass som fått bröst. Jag har en. Vi ska se Mona i vår klass. Så här bigga. Är det sant? Skitstå. Har du känt på dem då? Du är inte klok. Har du gjort det någon gång? Nej. Du, nu får du sätta dig i fören. Det är här någonstans. Kan man se den då? Ja då, den syns tydligt. Ser du något? Nej. Jo, så här. Kasta i ankat när jag säger till. Nu! Den är verkligen värd 3000. Ja då, bara vi fixar till den så. Men har det inte blivit kassa vattnet då? Nej du. Det är bara om det är saltvatten som blir kass. Det sa fassan. Kolla, jag kastar in här så vi vet var den ligger. Kände den med handen. Fan, nu skulle jag haft mitt cyklop. Ja, vi måste ha det. Och poka. Fjärrkoka. Daniel, var har du varit hus? Tror du skulle hjälpa mig med brädorna här? Kunde väl Patrik ha gjort? Patrik har hjälpt mig hela tiden. Ja, du är duktig. Visst, mamma? Du var med Anders. Bra. Kom igen nu då, så tar vi brädorna. Ja, jag såg det. Ja. Får vi fixa så det. Det är mängder av saker vi ska göra här i sommar. Du får göra som farfar gjorde. Har ni sett vad vi har för sommargrannar i år? Ja, huset i alla fall är uthyrt. Daniel, kan inte du sticka upp till affären åt mig?
Men kan inte du och jag ta en promenad dit istället? Ha? Ta två fil och en pack ägg. Ta en stor pack. Om man har. Mamma, ska inte vi köpa någon bil någon gång? Hon frågar pappa om. Tänk bara slippa till alla musikvideos och sån skit. Tycker du det är häftigt? Tycker vi skulle ha haft tvn med oss ut? Åja. Ja, nu kan ju du och jag snacka med varandra. Som vi aldrig gör annars på vintern. Du vet, när jag var grann brukar vi sitta här. Hela familjen. Hela kvällarna. Ofta var det bara farsan jag var som satt här. Lyssna på radion. Kunde sitta upp hela nätterna. Ibland sa han ingenting på en hel kväll. Det var bara för att ni inte hade en tv. Ja, visst. Och det var jäkligt skönt det. Snart är det väl ingen som fattar det. Nej, det är väl inte du heller. För... Ja, gör du det då? Va? Va? Du har väl aldrig varit utan tv? Va? Har du? Ja, kom igen då. Kom igen då. Kom igen då. Kom igen. Ja, ja. Kan ni vara lite tysta så att jag kommer igenom den här någon gång bara? Det är ju... Det är ju semester. Första kvällen är ju sommar. Men du vet att jag måste bli färdig med här. Du lovar att se till att det ska vara tyst när jag jobbar. Ja, det var bättre när vi var lärare båda två. Du. Nu var vi i alla fall lediga samtidigt. Börja inte med det där nu igen. Då börjar. Det är väl du som börjar. Får vi inte prata här eller? Ska vi vänta hela till augusti innan vi får snacka? Det var för att ni dunsade med den där. Vi vill inte hålla på och bråka om det här i evigheter. Ja, men gör inte det då. Det var väl för fan inte jag. Var det inte du som började? Jag försöker ha ett trevligt här. Första kväll har det lite... Varför är du så dum? Daniel, får jag ha lite äpple? Nej, går och lägger mig. Barnet måste till Nokomar. Min mor väntar. Sorsas män grep barnet och tog Willow och Raziel som fångar. Brownierna... Vad tänker du på? Jag satt och tänkte på Anders pappa. På när Anders mamma dog. Det
Måste vara fruktansvärt att bli lämnad ensam. Varför sitter du och tänker på det nu? Men det är hemskt att bli ensam. Vi är väl inte ensamma? Nej, det är just det. Det är tur att vi har varann. Att vi är tillsammans. Jag fattar inte vad du menar. Va? Menar du? Vadå menar? Jag menar ju det jag säger. Förstår inte det? Jag sitter där och funderar bara. Jag sticker iväg och badar nu. Jag sticker och tar en morgondopp. Så har jag frukosten klar när du kommer tillbaka. Det är jättevarmt i vattnet. Du, var ju du själv som ville att jag skulle berätta vad jag satt och tänkte på. Jag vill bara att vi ska vara ärliga mot varann. Det är därför jag sa det. Så kallt, va? Rätt så kallt. Cold in the water. Anna. Daniel. Men var kommer du ifrån? Döv? Är du döv? Det jag har en gammal dagarskål hette Helle Jens. Han har också varit på skottet, han har också varit här. Hämta flytvästen nu, Daniel. Vi rör ut på ön. Jag fick han med oss. Nej, det går inte. Anders och jag ska inte göra en grej. Nej, men häng med nu. Va? Anders kan du ju träffa hela sommaren. Nej, det går inte. Anders och jag ska inte göra en grej. Vi ska åka simma, pappa. Du och jag. Vi ska inte med i alla fall. Vad din tjatar. Du kan ju steka in några ägg om det så att du blir hungrig. Ja, bra. Då får jag ha det här hela dagen. Ja. Det är faktiskt mitt det där. Vad behöver du då? Det är mitt cyklop. Ja, han får ha det också. Det har vi bestämt. Men Anders och jag ska ut med båten idag. Nu är det Patrik som har det. Oh. I close my eyes, then I drift away into the magic night. I softly say a silent prayer like dreamers do. Then I fall. Tjena, Daniel. Tjena, Benny! Är Anders vaken? Nej, jag tror han har somnat om igen. Hur är det med dig?
bra. Hur är det med farsan? De är ute på sjön idag. Och morsan, håller hon på med det där än? Doktorsavhandlingen? Ja, hon blir klar till hösten. Är du inte större än Anders? Benny, tror du att du skulle kunna hjälpa mig med denna här? Ja. Anders! Det är ju bara panita. Anders! Anders! Har du klippt det? Nej, jag duschade igår kväll. Du, vad är klockan? Jag vet, nu ska jag ut med båten idag. Jag ska bara käka lite först. Ja, Anders har ju varit sjuk så han måste äta ordentligt. Ja, men svärmor, det var ju i vintras. Passa! Jag lade kaffe till dig också! Vill mormor ha kaffe? Va? Nej, det behövs inte. Du är det många som har sett en död på riktigt? Nej, inte många. Du har inte heller sett någon innan, va? Nej. Fast mormor frågade om jag ville se min mamma när hon var död. Men det ville jag inte. Kolla! Det är hon som bor bredvid det. Hon är döv. Du, hur vet du det? Hon sa det till mig. Hon snackar med dig? Nej, inte så mycket. Allvarligt. Har du snackat med henne? Du, vi kan ju låna hennes cyklop. Ja, du kan ju fråga henne. Nej. Jo, kom igen nu. Vi behöver ett. Kom igen. Du får snacka. Ja, du kan snacka lite också. Nej, men du kan det. Du får snacka. Tjena. Hör hon ingenting? Fråga henne. Får vi låna? Låna. Låna cyklopet. Fick vi inte låna? Ett par timmar bara. Men. Här kom vi sticka. Du är för jävla dum. Får vi låna cyklopet? Vad fan håller du på med? Teckenspråk. Har du inte sett hur döven gör att snacka? Teckenspråk, det är väl inget språk? Ja, vi har haft det i skolan. Är det visst? Bye bye darling. I love you. Lägg av. Fan, det gör väl inget. Hon hör ju inget. Hon slår döva till. Ja, det är svårt att röka från ytan. Tjenare, Daniel. Blir
blir för käk. Vad i all världen har du hållit så länge? Jag har gjort kroka, Anders och jag. Jag tar en farsa. Kroka? Har du varit med idag, Daniel? Jag går släppt lite. Jag delar ju för oss själva. Fantastiskt. Du förresten, vad håller du och Anders på med då? En grej bara. Jaså? Bra. Daniel. Patrik tappar i cyklopet. Han tappar mitt cyklop. Vi kom överens om att vi skulle ha det tillsammans. Det var otur bara. Han det är inte meningen, mamma. Jag sa ju att han inte skulle ha det. Fan också. Vad ska jag ha imorgon? Jag ska dyka. Det räcker, Daniel. Och så svär du inte. Vad ska jag ha? Jag ska dyka imorgon. Sluta nu innan jag blir arg på dig. Du som sa att jag skulle ha. Sluta nu, Daniel, innan jag blir arg. Fan! Jag har haft så mycket pengar, jag skulle ha köpt en moppe. Och sen en sån här motorbåt med Flybridge. Och så skulle jag ta med fastan till staterna. I en sån här, vad heter det nu? 747 Hewitt. Jag hade köpt en Stratocatcher. Och en 1000-wattare. Kan du spela lite nu? Ja, fan, jag har ju ingen. Hade jag bara haft den. Fan, min kolla! Skit också!